Nu kommer vi till multiplikation med decimaltal. Och det gör man ju egentligen nästan på samma sätt som när man inte har decimaler. Men man måste hålla reda på den där decimalen. Och det gör att det blir ett moment till. Vi tar det här exemplet. 2,7 gånger 3,4. 2,7 gånger 3,4. Vi ställer upp det så här. Precis som om det hade varit ett tal utan decimaler. Som om det hade varit 27 och 34. Likadant. Och vi räknar egentligen på samma sätt också. Vi börjar från höger. 4 gånger 7 är 28. Då hamnar 8 där. Och 2 blir minnesiffra. 4 gånger 2 är 8. Plus 2. Det är 10. Och då skriver vi ut det. Sen kommer vi till nästa. Den här 3:an. Då ska den multipliceras först med 7. 3 gånger 7 är 21. 1 där. Och en 2 där som minnesiffra från 21. 3 gånger 2 är 6. Plus den här 2:an som minnesiffra, då blir det 8. Och precis som när vi ställde upp multiplikation förut med tvåsiffriga tal. Så är det ju så att det förskjuts ett steg här. När vi går på nästa tal. Nästa siffra här. Så ska det här adderas. Precis likadant som vi gjorde förut. 8 plus ingenting blir 8. 0 plus 1 blir 1. Och 1 plus 8 blir 9. Men svaret kan ju inte bli 918. 2,7 gånger 3,4. Och här finns det lite olika sätt. Det finns lite regler för det här. Men det bästa tycker jag det är att man tittar vad som verkar rimligt. Och 2,7 är ju ungefär 3 om vi avrundar. 3,4 kan vi också avrunda till 3, så vi vet att det här borde bli ungefär 3 gånger 3, alltså ungefär 9. Och då kan vi lätt lista ut att decimalen ska ju hamna här, 9,18.